Frida här. Jag är chefsarkitekt på Myresjöhus. Det viktigaste att tänka på när man ska välja en husmodell är vilka funktioner man vill tillgodose. Är det ett enplanshus man är ute efter eller är det ett tvåplanshus? Vilka rum behöver man få in? Hur många personer är vi? Vilka funktioner ska det fylla? Sen är det även omgivningen runt omkring. Passar huset in i omgivningen? Känner man att det är rätt stil på huset? Att välja ett hus som en arkitekt har ritat kan kännas tryggt i många olika avseenden. Delvis är det ofta väldigt genomarbetat och arkitekten har ju med sig erfarenhet från tidigare projekt och kunderfarenheter. Sedan är det ju givetvis oerhört roligt att själv ta fram sitt drömboende ihop med en arkitekt. Och på Myresjöhus har man alla möjligheter att göra den här resan och vara delaktig i sin utformning av sitt egna hus.